Hej och välkomna! Nu börjar det bli dags för vår och då ska vi ta fram grillarna igen. I fyra filmer kommer vi försöka göra er till mästergrillare. Vi kommer ställa oss frågor som vilken typ av kol är det som gäller? Briketter eller kol? Nu kanske ni undrar vem jag är. Jag heter Hampus, jag är kock, men framförallt jag älskar att grilla. När man håller på att grilla så handlar det lite om också smaksättning. Vi kommer titta lite på det här som är rökspån. Funkar det? Hur gott blir det? Och framförallt, hur gör man? Vi kommer prata en hel del om glaze kontra marinad. Vad är det egentligen som gör att det smakar bättre? Vi får se. Sen kommer vi till det här med styckdetaljer. Det finns en hel del. Den här kanske är lätt att se. Det är en spare ribs, men var sitter alla andra grejerna någonstans? Och hur gör man när man är väl i affären för att välja rätt kött? Vi kommer prata en hel del om de olika styckningsdetaljerna och vilka som kommer funka bäst på grillen för att grilla länge eller helt enkelt bara när man har några minuter på sig. Sen har vi det här med de olika grillarna. Vad är det som egentligen gäller? Hur gör man och vad köper man? Det här är en klotgrill, men det finns ju gasolgrillar. Kanske framförallt, känner igen den här. Går det verkligen att grilla på den här och vad väljer man för kött till det? Ja, sen vet jag att ni har en hel del frågor och de kan ni själva ställa här direkt på Facebook. Och så kommer vi att visa filmerna här. Och här finns en hel del andra matnyttiga grejer också. Men för er som inte kan vänta, här har vi det. Det absolut bästa, en digital stektermometer. Ut och köp, så ses vi på webben. Ha det bra, ses då!